ska systemet slita sönder våra liv och att fascisterna splittrar arbetarklassen. Därför går de till attack. Men när vi läser domar ser vi att vänsterextremister begår våldsbrott även utanför sin politiska kamp. Det här är övervakningsbilder från en bensinstation i Solna 2009. En man blir först attackerad med en yxa och sen jagad och slagen av fyra personer. Orsaken var att hans kompis hade en dispyt inne på macken. Polisen identifierar gärningsmännen som kända militanta vänsteraktivister. En är enligt polisen medlem i Revolutionära fronten. Han är 25 år gammal och dömd för en rad våldsbrott utan politiska motiv. Nu sitter även han häktad för grov misshandel på en nazist i Kärrtorp. Det grova våldet är en gemensam nämnare hos anhängarna till Revolutionära fronten. Flera är också aktiva fotbollshuliganer. I chattarna glorifieras våldet. Vissa går med oss för att de gillar att slåss, andra för att de gillar att slå dem. Alltså vi slåss sjukt fult, alltid fler, nästan alltid beväpnade. Ingen moral, bara taktik. Jag har liksom hoppat jämfota i huvudet en gång. I mitten av april får vi kontakt med männen som blir överfallna i Stockholm. Det visar sig att det är en far och son från Slovakien som är i Sverige för att arbeta på ett bygge på Karolinska sjukhuset. De är fortfarande skakade av vad som hände och vågar inte visa sina ansikten. De berättar att de var på väg hem från arbetet. När de gick upp från tunnelbanan hamnade de i kvarteren där en demonstration med svenskarnas parti hade ägt rum. All the roads were closed. There was police everywhere. And we were just trying to find the road back home, back to the hotel. We met this group of people. We met them twice before we got attacked. There were no words, nothing. Just after they passed by us, they just attacked us from behind. Just coming behind and attack you? Yes, attacked with the bottles. They just jumped on us. They didn't say any word, nothing. How many were there? First time, 2-3 person jumping to my back. And after we start, bottles and... All together, maybe 15. Did you understand anything about it? No, nothing. Didn't understand why is all this happening. What do you think about it when it happened? Just shock and don't be in time for talk because all time attack, attack, attack. Vänsteraktivisterna var där för att störa svenskarnas partis demonstration. En som blev vittne till hur de slovakiska gästarbetarna blev attackerade var Jarko. Så jävla feg. Vi hade precis parkerat bilen så var ganska mycket människor. Jag kände att det började bli fel när folk började göra den rörelsen upp mot ansiktet. Jag klev bilen för att ha en kompis som satt och käkade på malaysiska restaurangen. Så jag klev över och pratade med ena killen som står där och stod och pratade först. Men jag märkte att de grupperar och sen hör jag bara att han eller kör eller någonting. Och då flyger de på. Och det är ju bakifrån såklart som jag ser att de flyger på. Och sen hör man en glasflaska som smäller i backen och ja, med en jävla tumult. Sen ser jag att en kille som går med en handycam och filmar. We just tried to run away, but they kept chasing after us. So there was nowhere to run because we were outnumbered. There was many of them. What did they actually do to you? Everything punched, kicked. After I got on the ground, I've been kicked maybe by 5 person. They would just keep kicking on me. One person hit me with a chair 3 times.
He took a chair from the restaurant and hit me with it. You get emotional when you speak about it. Oh, of course, because all the memories are coming up. And for you? What can I say? If that can help someone. You almost cry about it. Yes. What do you think so? We having a time for the attack before me shock total. We don't know why, and I'm all time think so about life. Not just me, my son too. Very lucky for life. Alltså när han och jag fotbollsparkar exakt samtidigt i slutet, mannen. Det är brutish. Ja, fett nice. Du vet, jag fick en riktigt bra träff i ögat. Fy fan vad nasty. Men så småningom dyker en annan diskussion upp där det blir tydligt att de inte har en aning vilka de slovakiska gästarbetarna är. Vilket land kom man ifrån? Slovenien. Jag har skrivit till sloveniska AFA och frågat vad North Brigade är. Jag har googlat lite, hittar inget. Vi kan inte komma med våra bevis flera dagar efter filmen. Det enda de går på är en t-shirt med texten North Brigade som sonen bar under misshandeln. Det tar 8 dagar tills Revolutionära fronten lägger ut sin förklaring på Facebook. De skriver att North Brigade är, citat, en högervriden fotbollssupportergrupp. Och det baserar de framförallt på att gruppen har en dödskalle i sin logotyp. En liknande dödskalle som tyskarna använde i andra världskriget. För RF är det tillräckligt bevis för att både sonen och